Alltså sitter du en jävla idiot och skrattar åt det. Man bara, fan är det som är roligt jävla idiot. Men fan gräver ens en grop på allmän mark? Men det borde en hyresrätt, det är ingen jävla bostadsrätt. Ska fan inte bara gå och gräva en jävla grop? Vem har grävt en grop? Jenny. Men, aha. Och jag sprang och spelade fotboll med Elsa. Hon ville sparka lite fotboll, hon har tränat in på lördag och så vidare. Så då gick jag och hon ut en stund och tänkte att nej, men vi sparkar lite boll. Och så skulle jag bara springa och sparka den där jävla bollen som hon passade för mig. Och mitt i den där jävla gräsmattan var det ett jävla hål. Hon hade grävt en grop igen. Så mitt ben bara försvann. Jag fick ont i vänsterknät. Och jag fladdrade åt helvete. Ja, det värsta är att det kan gå riktigt jävla illa. Ja. Ja, nu verkar det ha gått bra. Jag har ingen aning, men jag tror det. Men... Shit, det är ett helt jävla fucking lag här. Woho! Fuck det här. Oh, shit! Spring, Benny, spring, Benny. Vad fan då? Det är ju mig. Ja, de är där. Det är ett helt lag där på taket. Ja, jag hör dem nu. Fuck. De är ett helt lag mot mig också. Det känns ju som att man har fastnat i... mittemellan en jävla lottfälla. Solarplexus. Men det är fan inte skönt att spela när det blir så här alltså. Ingen ro, ingen rast. Men hur gick det för mig förresten och den här Jimmy-incidenten? Vad sa du? Mire och Jimmy-incidenten. Var Jimmy där och spelade med några andra eller? Ja. Fan vad taskigt. Ja, det var jättetaskigt. Är det inte bättre att bara säga så här? Nej fan, jag ska spela med några polare. Ja, vi är bara vuxna typ. Vi får spela en annan dag. Ja. Men han och Jerry kan ju göra sådana där saker. De kan ju så här fråga så här, ska du vara med och spela? Det är ändå de som har introducerat honom och börjat spela. Mm-hmm. Det är folk för mig. Jag kommer dö nu. Ja, det känns som att jag har flytt folk. Nu tre gånger här. Jag vet inte vart jag ska ta vägen. Nej. Jag är less. Nej, alltså. Det har varit folk överallt och det är folk överallt. Nej, men vad fan vadå? Det är ju taskigt. Alltså, jag fattar. Det är åldersskillnad och... Ja. Umgås jag med Mire så är det ju oftast för... Eller alltid för att jag vill umgås med dig typ. Och det är ditt barn. Det ingår ju lite i köpet. Men man lurar ju inte någon och säger så här, vi ska spela golf. Och sen säger man, nej det är för tidigt. Och sen är man ändå där och spelar med andra polare. Då får man ju förklara för honom att... Ja, vi är vuxna som ska spela och du är för ung typ och bla bla bla. Inte vet jag. Men då säger man ju ingenting innan heller. Det är bara taskigt alltså. Och det var väl det. Mire, för att Mire fick ju boka om tiden en gång. Ja. För att de tyckte att den var för tidig. Eller för sent. Så var det, den var för sent. Ja. Ja, då Mire bara, men de har en tid tidigare. Ja, så bokade de på sig där. Och... Var det han och Jimmy? Är han och Jimmy eller han och Jimmy och Jerry? Nej, han och Jimmy. Ja. Men Jerry har gjort någon liknande. Att han avbokade till minnen liksom. Då står Mire där själv bara, shit. Då har jag fått åka ner honom. Ja. Men, nej men sen när de kom ut till golfen då... Mire sa igår kväll, fan gillar han hoppade av. Kör! Nej! Oh, nej, tog ni den här? Det är folk här! Oh. Gav vapen fort och sen in i bilen, det är fan två lag här. Det är därför jag sitter och gömmer mig. Mm, då ger man ut den informationen. Men jag har ju sagt det ju! Nej. Jag sa ju det! Jo, det gjorde jag! Det var därför jag satt och gömde mig! Ja, vart som helst.